inte hålla den där. Du får hålla den där uppe för jag tycker ju så. Ser du? Nej, bakom. Nej, jag tänkte bara... I alla fall om man frågar Matte som börjar programmet med att trycka i sig en rejäl tunn... en rejäl tunn... Det vill ha bygglov befinner sig ikväll i Hedemora, jag vet. Hur kom du ner dit? Jag ser ju ingenting. Jävlar. Stopp. Om man frågar Matte som rullar... Tjuckisen. Det vill ju Madeleine i bygglov. Nej, det, det är så ansträngt ut. Ja, det är därför det är det. Jag kan titta skatten nu för jag tycker det är så roligt. Där. De, alltså i linje med. Nej. Du måste så katta själv. Själva grejen måste du ta ner. Matte, William Madeleine. Berätta om det. Matte, William Madeleine i om igen. Rulleland. Fuck. Tunnbröds rulleland. Svårt ska det vara att säga det där. Tunnbröds rulleland. Okej. Okay. Bygglovsgängen befinner sig nämligen ikväll i Hedemora. Fuck you, Hedemora. Fuck you. Rulle med mos. Jag ser inte vad som står. Mos och bröd. Jag vet, men jag var tvungen att anstränga mig. Vi tar dem igen.